med mig här i soffan nu så har jag Kommunals ordförande Tobias Baudin. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, det har snackats lite om er i veckan. Ja. Ni betalar årligen 3 miljoner ungefär till Socialdemokraterna. Ja. Och det här valet så sköt ni till 10 miljoner ungefär. Det var 10 miljoner som vi gjorde en egen valrörelse för, men sen stämmer att vi... Men för att hjälpa Socialdemokraterna i valet. Vi ville se en socialdemokratisk ledd regering var målet, absolut. Ja, ja. Men det kanske är slut på det här nu, vad jag förstår. Ja, alltså, det kan det vara. Vi säger det att vi gjorde en fantastiskt bra valrörelse. Vi hade ju ett mål att ungefär hälften av medlemmarna skulle rösta just på Socialdemokraterna. Och då vet vi nu att de gjorde. Och det var ju inte för att vara snäll med Socialdemokraterna. Det är för att vi är helt övertygade om att en socialdemokratisk ledd regering, den politiken, gynnar medlemmarna på ett bättre sätt, tror vi, än att få en kraftig högerpolitik nu och kanske då en moderatledd regering. Så därför gjorde vi det här jobbet och 50% röstade på Sverige. Bara sticka med alla med frågan. Kan inte medlemmarna själva avgöra vad som är klokast för Sverige? Absolut, och det är precis det de har gjort. Vi har gjort en valrörelse där vi har lyft fram ett antal frågor som har varit viktiga för oss. Fler kollegor, tryggare jobb genom att avskaffa allmän visstid och att man ska ha kvar avdragsrätten till just facket. Och sen har vi redovisat hur alla partier tycker. Och då har medlemmarna röstat och så ungefär hälften valt att rösta på just Socialdemokraterna. Och sen visste vi också den här valrörelsen att just Sverigedemokraterna hade riktat in sig på medlemmarna i Kommunal. Och det är ju för oss när vi analyserade dess politik ett parti långt på högerkanten och de fick bara 10% av medlemmarna i Kommunal. Jag tror de är jättebesvikna för de ville bli största parti. Och med det facit då, alltså när vi gjorde det här, vi pratade om fackliga frågor, vi har gått ut själv på arbetsplatserna, vi har inte med oss, haft med oss någon politiker utan vi fackliga företrädare pratar med medlemmarna, vi har ringt till medlemmarna och så har vi lyckats göra det på ett bra sätt. Då ställer vi oss frågan efteråt, det kanske är så här vi ska fortsätta, att vi gör det på det fackliga sättet. Och då har jag sagt det att, och det är klart någonting som jag funderar på under en längre tid också, att det här med att skicka 3 miljoner till det socialdemokratiska partiet, det kanske inte är det mest moderna man kan göra. Och det kanske är så att om vi använder de pengarna på ett annat sätt, kanske vi kan göra mer som är väldigt bra för medlemmarna. Så det har jag sagt och den diskussionen vill jag ta. Och det är hela stödet då ni snackar om? Och det är 3 miljoner. För sen de 10 miljoner som du lyfter upp, det är för det vi har gjort. Det vi har ringt och varit ute på arbetsplatser och gjort en rad saker. Men 3 miljoner och det blir ju ändå 12 miljoner det på en mandatperiod. Så att det vill jag diskutera nu Kommunal. Ska vi sluta med det så att vi kan göra ännu mer bra saker? Är ni det enda LO-förbundet som tänker så här? Eller märker att det bubblar i andra LO-förbund? Det finns ju flera som har gjort det och jag kan inte exakt, men jag tror ungefär hälften av LO-förbunden, kanske något fler, men många gör det inte utan gör på andra sätt också. Men jag företräder ju Kommunal och så måste jag fundera på vad är bäst för medlemmarna och på vilket sätt ska vi göra så att vi får mest verksamhet, både få bra genomslag för det vi vill göra men också får kunna påverka politiken. Och då måste vi också fundera på vad använder vi pengarna till. Självklart, det är medlemmarnas pengar vi pratar om. Mm. Om Socialdemokraterna hade gjort ett betydligt bättre val, hade det sett annorlunda ut då? Det hör inte hemma den diskussionen, utan det är inte så att vi är kritiska till en politik. Vi tycker att de har fört en bra politik under de 4 år som har varit. Såklart vill vi mer. Vi vill alltid mer, men de har gjort väldigt bra politik. Det har inte heller att göra med det här som har florerat, att vi enbart har 7 kommunalare i den socialdemokratiska riksdagsgruppen, utan det handlar mer vad ska vi göra med de pengar som medlemmarna betalar fackavgift på ett sätt så att de får tillbaka mest valuta för det. Och när det gäller facklig politisk samverkan så är det bara det skälet vi har. Det ska gynna medlemmarna. Så det är inte av gamla dammiga historiska skäl heller att vi bildade Socialdemokraterna för över 100 år sedan. Det är inte därför jag faktiskt politisk samverkan, utan det ska gynna medlemmarna i Kommunal. Om det skulle visa sig att 80% av medlemmarna helt plötsligt var moderater, röstade på Moderaterna. Ja. Skulle ni börja stötta Moderaterna då istället, eller skulle ni försöka få dem att bli socialdemokrater i och med att ni då... Ja, nej, men det är självklart så måste man hela tiden, och det är viktigt för mig att hålla den här diskussionen, debatten levande. Men vi tror att det är... att den facklig-politiska samverkan har varit framgångsrik och att den kan vara det framåt också. Vi diskuterar hela tiden, nu är det partistödet som vi diskuterar. Facklig-politisk samverkan, det måste vi fortsätta med att diskutera och vad är det. Och en sån långsiktig del, det är att vi vill få fler kommunalare in i politiken. För vi tror att det är
otroligt viktigt. Och tittar man i riksdagen nu så tror jag vanligaste yrket är egenföretagare. Jag vet att det finns många lärare, men det behöver också finnas undersköterskor, vårdbiträden, busschaufförer i riksdagen också, så de kan berätta hur är verkligheten, och det som har format dem genom livet är ju yrket. Så att långsiktigt vill vi också få in fler kommunaler i politiken. Och inte bara i politiken utan gärna helst i riksdagen också, men jag förstår. Ja, i riksdagen långsiktigt, och det där är ju ett långsiktigt jobb såklart. För där har ju kritiken i alla fall som låtit varit att man kan inte köpa sig en riksdagsplats. Nej, det håller jag helt med om. Det ska man inte kunna göra, och det menar att man kan heller. Däremot har det kommit fram att vi hade 14 kommunalare i den socialdemokratiska riksdagsgruppen förra mandatperioden. Nu har vi bara 7. Och det där lastar ingen annan än oss själva. Vi kommunal måste bli bättre på att jobba strategiskt och långsiktigt för att få in fler i politiken på det sättet vi kan påverka. Och vi har haft också en ganska otydlig diskussion i kommunal. Det här, är det bra med kommunaler i politiken eller inte? Blir det en otydlig roll? Men vi tycker det är bra, för att då kan man forma och påverka politiken inifrån. Alternativet, det är att göra som andra gör, och det gör ju andra. Akademikernas fackförbund och tjänstemännen, de står utanför och försöker påverka alla på partier, försöka ropa in. Vi vill få fler som engagerar sig också politiskt, fler kommunaler, och så påverkar man partiet då inifrån, och det är det som är facklig politisk samverkan. Måste ett fackförbund alltid vara politiskt? Nej, absolut inte. Då måste man bestämma själv. Och vi har ju tagit partipolitisk ställning. Det gör vi nu. Vi kommer att fortsätta diskutera det. Jag tror att det kommer fortsätta så för en bra tid framöver. Men för mig som ordförande också var det viktigt att vi måste alltid påverka alla politiker som sitter på den beslutande makten. Så jag har ju bjudit in och träffat nästan alla allianspartiledare och de andra partiledarna också som har styrt det här landet i den rödgröna regeringen. Och det där är viktigt för mig. Vilka allianspartiledare har du inte bjudit in? Jag har bjudit in alla, och jag träffade Anna Kinberg Batra, men Ulf Kristersson hade inte tid, och det har jag respekt för. Jag hoppas att han kanske får lite tid sen. Och Ebba Busch Thor fick jag inte heller träffa, men Maud Olofssons efterträdare i Löv, vi hade jättebra samtal, och Jan Björklund och jag också pratat en del och hade också jättebra samtal. Och det där är jätteviktigt för mig, och det är ju en uppmaning såklart till alla förtroendevalda i hela landet. Ni måste träffa och påverka alla politiska partier, och att vi har samverkan, det är på ett annat sätt, och det är mer långsiktigt som vi bygger den. Men också den måste ju förändras och moderniseras, och det har jag sagt, då tycker jag faktiskt inte att ta medlemmarnas pengar och skicka det till Socialdemokraterna och säga gör vad ni vill. För mig känns det inte modernt, och den diskussionen vill jag ha i kommunal nu. Kan vi göra på andra sätt, och för mig är det där jätteviktigt. Får vi se var det landar till slut i kommunal. Stort tack för att du kom hit, Tobias Baudin.